Hej och välkomna till Sundhult. Idag tänkte jag att vi skulle ta en titt på vår flishugg som vi har här. I Sundhult så har vi en flishugg och den använder vi för att flisa material så vi kan använda till våra odlingar. För att bland annat få det snyggt, att vi får flis i gångarna som är bra att gå på när det blir lerigt och så. Flisen håller också fukten under flisen där, så behåller man fukten längre. Och svampen tycker om när det kommer in lite mer material som är träartat, och då är flisen bra så att vi får mer svamp i odlingarna. Annars så brukar odlingarna vara bakteriedominerade. Flishuggen är en Woodland Mills, ett kanadensiskt företag som har återförsäljare här i Sverige. Den kommer i ett platt paket, mer likt Ikea nästan. Så man får skruva ihop den själv, det tar någon timme eller två beroende på hur många ni är som hjälps åt. Själva huggen monteras på trepunktslyft och drivs med en kraftöverföringsaxel. Man gör också en inställning i höjd när man monterar och sätter ihop den här. Och det gör man med det här underredet som har olika storlekar beroende på hur stor traktor du har. Det sägs att den är till att det fungerar på en traktor från 35 hästkrafter. Det är nog bra om man går upp lite i storlek i alla fall skulle jag gissa. Men det finns exempelfilmer där man har kört den på 32 hästkrafter också. Men det får ju jobba rätt så bra. Själva stativet är ganska tungt, för här nere i botten så finns det en hydraultank för att driva som kraftöverföringsaxeln driver en hydraulpump som sitter här. Och den hydraulpumpen i sin tur driver en motor som finns här. Den motorn driver inmatningsvalsar, och hastigheten för det, hur snabbt den här valsen ska gå, det kan man ställa med hjälp av en regulator här. Från 1 till 10 hur snabbt den matningen ska vara. Om vi tittar in så kan man se matningen här. Matarvalsen då. Och den fjädrar, den trycks med en fjäder här på utsidan så att den trycks ner. Storleken på virke som man kan lägga i här är 20 cm i diameter. Det är det den där Woodland, eller den heter WC88. Och 88 är att den är 8 gånger 8 inches då, som är storleken. Det finns en mindre variant av den här också, men vi valde den lite större. Själva inmatningen är gjord på den här med plåtar som man då får skruva ihop. Och dessutom så kan man fälla upp den så att det blir, så man kan ta sig in i skogen där det är ganska smalt också. Så då får man fälla ner den. Och så kan man ta i det här röda handtaget här och ta ner den. Det röda handtaget här, det är för att styra matningsvalsen. Antingen att den ska mata in, stanna eller mata ut. Så då måste vi flytta reglaget här under så att den hamnar på den hydrauliska styrventilen här istället. Nu när man fällde ner det så använde man den som ett handtag helt enkelt när man skulle fälla ner. Ska vi se om vi hittar rätt i hålet där. Så. Och sen spänner man fast själva tratten här, eller man säger så, med två hakar. Så där, här ser man de fjädrarna som trycker ner själva valsen, så kan man reglera hur hårt det ska spännas ner här med skruv här. När man matar in virket eller det man vill flisa, så är det ju därifrån. Kommer igenom, matas in med valsen in till svänghjulet med knivarna som sitter här under. Här kan vi börja med, så har vi ju själva
utkastaren. Och den här utkastaren, den kan man vrida i 360 grader. Man kan vrida den runt. Och sen så finns det låsningar här som man kan fästa den i då, där man vill ha den. Och längst upp på själva den här så finns det en deflektor. Och den deflektorn så bestämmer du hur, liksom hur långt ut det ska flyga. Så står du vid en hage och vill rensa upp en hageskant där du kanske vill ha ut flisen i hagen. Då kan man ta den högt upp och så bara sprida det brett och stort. Annars så kan du vinkla ner den och få den nära om du vill ha det på, på en vagn eller någonting där du ska ta med dig det. Här kan vi öppna själva kåpan för svänghjulet. Har jag lossat här, gjort förberett som en tv-kock. Så att jag kan visa er hur det ser ut här under. Ska se om jag kan få upp den här när jag står så här. Jag får flytta mig lite. Här har vi då svänghjulet med de fyra knivarna. Knivarna är vändbara som man ser här. Vilket gör att om en kniv skulle bli slö eller skadas ute i fält så kan man lätt vända och jobba vidare. Man lossar dem med hjälp av en invändig sexkant här, en invändig sexkant på utsidan här. Så kan man vända dem. Ser man att en kniv på ytterkanten här och den här kniven sitter lite längre in. Och så finns det då totalt fyra knivar. Här sitter också den här vinkeljärnet här. Och det är ju till som ett fläktblad som slungar ut själva flisen upp i den här utkastaren så att man får ut flisen ifrån det. Om jag tar och lossar på den här så kan vi titta vad som finns innanför kåpan. Då lossar jag den här sprinten här också. Så där. Och här under så ser vi det som driver svänghjulet. Det sitter en remskiva här nere med lite större dimension än remskivan här uppe. Traktorn körs på 540 varv och då blir det en utväxling så att själva svänghjulet går på 1100 varv. Och så är det fyra remmar då som driver parallellt och spänns med en fjäder här. Kraftöverföringsaxeln gick också då rakt in i hydraulpumpen som styrde matarvalsen där på andra sidan som vi tittade på innan. När man jobbar med själva svänghjulet så finns det en sprint här som vi kan vända och sätta in. Och så finns det hål i skivan här då som passar så att man kan låsa skivan i arbetsläge när man ska lossa och så. Så att det inte kan röra sig så att man undviker skador och så. Och när man kör vanligt så sitter den alltså bara så här vid sidan om. Så, och så kan vi stänga kåpan för själva remskivorna här och remdriften. Och så ska vi komma ihåg att sätta tillbaka toppstången för trepunktslyften. Så. Vi kan gå till andra sidan och titta där också. Så där. Har vi stängt. Här på maskinen så finns instruktionsbok och så kan du ha verktygen och så där. För att lossa själva knivarna och så kan man ha verktygen eller det finns verktyg här. På denna så sitter också ett fäste om du vill ha med dig en motorsåg. Vilket kan vara bra om du håller på att flisa och så med grenar som kanske ibland hakar upp sig. Så finns det möjlighet att ta med sig en motorsåg här bara i ett litet fäste här. Det var väl allt om själva flisan tror jag. Vi har haft den i 2,5 år. Den har fungerat bra när vi har haft den. Och haft bra support och så när vi har behövt det. Vi hade någonting precis i början där, någon liten skruv som lossnade som vi fick hjälp med att få en ny då istället. Men det är väl dags att göra lite flis till våra bäddar nu. Till vår flishugg så använde vi en Fendt 306 LS med turbinkoppling.
Så det är väl bara att köra igång. Ska sägas det också att vi kör vår traktor på HVO, så vi gör det fossilfritt. Även om det kommer ut lite koldioxid även från HVO, så kör vi med fossilfritt bränsle här i Sundhult. ...540 varv ska vi ha där då. Och sen så kopplar vi på kraftöverföringen. Sådär ja, då flisar vi. Det blir mycket pinnar eller löv och så som vi kanske inte vill ha i flisgångarna. Så tar vi och rensar lite grann. Eftersom det ska ligga på flisgångarna så är det snyggare om det är flis. Så att en och annan stor gren kastar vi bort också. Ja, nu har ni sett hur den här fungerar, den här flisan, och nu har jag inte tid att prata med er mer, utan nu får jag jobba på och rensa upp här så vi kan få igång nästa projekt här istället. Tills nästa video så säger jag hej hej från Sundhult.